Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro och Adolfssons kläder och skor. Mast och jobbig torsdagsträning precis avklarad. Hur är flåset? Ja, man försöker hämta andan lite nu direkt efter, men man börjar komma in i det mer och mer. Det tar alltid lite tid i början, men det krävs ju hårda träningar och bra intensitet för att komma in och få igång motorerna igen. Så att, nej, men det känns bra. Hur har första dryga veckan varit på is då? Bra. Bättre än förväntat skulle jag säga. Man börjar lära sig hur det ser ut på försäsongen och hur känslan är. Men i år har det varit mycket bättre än vad man kanske förväntade sig innan. Så att, tycker vi har haft bra träningar och mycket i passningsspel måste sitta för att få tempo. Och det börjar komma nu, så att över förväntan än så länge. Den stora ispremiären avklarad, ungefär 2500 örebroare hade tagit sig till Bern Arena. Hur var gårkvällen? Nej, jättebra, och som sagt 2500 som kommer på en träning. Vi pratade om det i omklädningsrummet, man ska vara jäkligt ödmjuk inför det. Det är fantastiskt, det betyder jättemycket för oss och vilken energi man får och hur det ser ut idag. Och jag menar, allt är dyrt, allt kostar pengar. Vi går mot en lågkonjunktur och det kommer 2500 för att kolla på oss. Det betyder väldigt mycket och det är något vi uppskattar och vi pratar om omklädningsrummet. Så att, stort tack till alla som kommer och stöttar oss hela tiden. Ni stod i över en timme och skrev autografer och tog lite bilder och sådär. Hur var det att träffa alla? Det var jättekul att träffa alla efter. Man har lite kramp i handleden idag, men som sagt jättekul. Och den där kön tog aldrig slut, så att, superkul att så många kom och det var många man hann prata med och träffa, så att, som sagt, det betyder mycket. Idag åker ni iväg på lite teambuilding utanför stan. Hur ska det bli att åka iväg med hela laget? Nej, men det ska bli bra att komma iväg och vara utanför rinken lite och umgås och prata ihop oss. Vi ska vara en jäkligt tajt grupp den här säsongen och på något sätt börjar väl det med att man umgås och har kul tillsammans. Så att, nej, jag ser fram emot det. Du börjar bli en av de mest rutinerade spelarna i Örebro-tröjan i årets lagbygge. Vad har du för förväntningar på säsongen som kommer? Nej, men jag har förväntningar att vi ska ta steg jämfört med förra säsongen. Vi har kvar stommen som har varit här ett tag. Vi på något sätt vet vad som gäller. Vi har ett stort ansvar att bana in de nya och sen utvecklas tillsammans. Så att, vi ska väl prata målsättning och sånt, men som sagt, vi ska ju absolut ta steg mot förra säsongen. Det är på något sätt där det börjar och sen får man växa ju mer säsongen lider. Härligt, man står in och duschar nu och har några trevliga dagar tillsammans med övriga laget. Ja, tack Ludde.